vlogg. Jag har helg idag och det är bara fredag. Alltså jag är ledig fredag, lördag, söndag och det känns så skönt. Alltså det är den bästa känslan, de tre lediga dagarna. Alltså, oh, helt otroligt. Jag önskar bara att jag hade haft ett par typ snittblommor här. För min tanke idag är Sunday reset fast det är fredag. Både här inne och i gårdshuset. Så jag har lagt på en tvätt här uppe och jag ska försöka städa rubbet. Men inte matsalen, för där får det vara kaos eftersom att vi håller på med den väggen. Om Johan hinner idag så ska han vara och köpa fler listor eftersom att de tog slut. Jag vet inte riktigt hur vi räknade sist, eller hur han räknade, för att jag kan inte räkna överhuvudtaget. Så ja. Ja, så annars tänker jag att jag målar halva väggen eller någonting imorgon bara. Oj, jag kollar aldrig in på er. Vänta, vad obehagligt det var. Ah! Jag fortsätter kolla någonstans. Jag ska måla halva väggen. Bara för att känna att jag liksom börjar. Nu kollar jag på... Jag är på YouTube på TVn. Och jag... ska äta mina mackor. Det vart inte så mycket mer än så. Något fröknäcke, ost, salami. Någon lite tråkig rucola. Och sen... ser ni? Nej men gud. Mina vitaminer i alla fall. Det är... Och den här vloggen är också i betalt samarbete med protein.se. Så ni kanske kommer ihåg det förra. Så jag behöver inte gå igenom vitaminerna så jättemycket tänka. Men det är omega 3, jag har probiotika här och hyaluronsyra. De här goda vingummigrejerna, de har jag tryckt i mig för länge sedan idag redan. Alltså, ja. Det är typ det första man gör när man vaknar. Bara, lite godis. Ja. Mm, så planen är idag städning. Sunday reset on a Friday, yay. Och imorgon, jag vet inte, för hinner inte Johan köpa de där listorna, då vet jag inte riktigt vad vi ska göra imorgon. Men på söndag kanske vi får lite grillningsbesök ute på gården. Och då tänkte jag att vi ska göra de här proteinpannkakorna ute på Morika. Och med grädde och sylt. Händer inte det? Då kanske det blir imorgon. Vi får se. Vi får se, vi får se, vi får se. Men det är som lite planen. Men nu måste jag äta mackorna och så måste jag springa över till gårdshuset och börja tvätta och renbädda och städa. Ja. Nej men herregud, jag glömde ju bort att berätta om koden. Sara 5, nej vi lägger den här. Sara 5 ger er 5% ytterligare på allt förutom färdiga paket. Och annars så har de ju redan 20-40% rabatt på hela sin hemsida. Och det gäller januari och nu hela februari. Det är inte många dagar kvar av februari, men ni hinner om ni vill ha någonting. Så lägg till Sara 5 så blir det lite bättre rabatt. Tack! Så det brukar jag först. Här har de ju fixat. Vi har börjat be, eller vi har skrivit en lapp att folk får snälla liksom ta bort sängkläderna och lägga en hög. Och så ska vi fixa. Och tvätta. Jag ska bara samla allting här. Se. Och så ska vi byta handdukarna. De där ska vi byta. Så, jag tänker att jag börjar... Oj, gud. Jag tänker att jag börjar med den vita tvätten. Och sen varje gång jag går ner så ser jag den här dörren. Och den här ser ut som att... Nej, alltså gud, jag tycker den ser så obehaglig. Det ser ut som att det är ett spökhus. En sån dörr. Så den här ska jag ta och måla idag. För nu är det, vi har ingen bokning nu den här veckan. Så jag tänker att vi har ingen bokning veckan efter det heller. Men sen har vi mars, förra året mars hade vi inga bokningar. Och nu har vi ändå några stycken redan i mars. Så att, jag vet inte vad som hände. Men det som är bakom den här. Oj. Det var det där var bra för. Det är det här roliga. Alltså vars värmen kommer ifrån. Jag ska ta och måla den. Jaha, den går inte att stänga. Då förstår jag varför den här grejen var där. Då gör man så här. Jag hittade färg. Rusta färg för att bli och vit. Så det blir perfekt. Vi ser. Jag hade inte så mycket att röra runt, jag har lite blastsked med mig, men jag kan göra lite sådär.
på. Ska vi se. Här är min lilla... Oj, vad jävla torrt. Det här borde räcka. Känns ju som. Så hittade jag en ny pensel också, bara sådär. Och enkelt kan jag hitta, annars har vi ju allt jävla... Så. Det är hull, ändå den här är för fin. Här kör vi inga förarbete utan som vanligt bara på med färg. Snabbt ska det gå. Alltså den här dörren har stört mig så länge och jag tänkte så här, alltså att jag hyrt det stället och gått ner till källaren för att duscha. Alltså jag blev livrädd. Över vad som finns bakom den här dörren. Så nu ska den bort. Nu ska jag lyssna på en podd. Vad jag gjorde, jag körde båda varven på en gång. Klar, jag tror det där tog mig 11 minuter. Ja, jag ser det för att jag lyssnar på en podd. 11 minuter, båda, måla båda varven. Alltså absolut, det behövs en tredje. Men det här känns ju mycket, mycket bättre än nyss. Sen ska jag se om jag kan hitta någon lampa eller någonting. Här måste ju Johan också byta ut en massa grejer. Men... ja, om man kan hitta någon lampa eller någonting. Galgar hit. Mycket bättre. Jag håller på att städa toaletten. Känns som att jag gör det varje gång jag vloggar. Men ja. Vår toalett är ju inte den fräschaste. Den är ju ganska gammal. Så jag orkar som inte riktigt filma den. Men det här ska absolut sprayas med. Och sen ska jag lägga in doftpinnar. Alltså andra doftpinnar. Och ja, just det. Vad det här jag skulle visa. Nu ska vi se. Jag har köpt 2 såna här minisar. Alltså, hur kul. Så det ska jag liksom fixa lite grann med i badrumsskåpet. Och göra lite mer ordentligt. Kanske lägga små läppgräns och sånt i de här. Jag får se. Men kul med såna här. Så. Alla träna utom du. Alla träna utom du. Ja, vi går låter mig aldrig bädda riktigt ordentligt. Hur, vad har hänt med ditt öra? Så. Ska vi gå och göra något annat nu? Kolla vad som har hänt här då. Jag har målat sista varvet och så sörsar jag. Det tog så lång tid. Vad ska vi göra med vårt kök tills vi liksom kan renovera det på riktigt? För jag orkar inte tapetsera för att det är så mycket konstiga hörn och vinklar och allt möjligt i det här köket. Så det kommer inte bli. Vi har heller inga listor. Och det kommer inte bli. Och alltså, här tog jag och rensade upp nu för första gången på jättelänge. Det blir alltid avlastning, alltså allt. Alltså jag skäms, det blir så mycket skräp. Nu kommer jag fint ett litet tag, eller? Ja, fint. Nej, alltså, säg vad tusan ska göra. Den där tavlan ska upp dit, eller någon annan tavla. Jag har ingen aning, jag vet inte. Det är bara vitt här inne. Och det är så tråkigt och det är så fult. Och, ja, vi har sagt att vi vill egentligen öppna upp här. En dörr som man kan gå ut. Och sen vill vi, ja, vi vill ju såklart röra med er hela köket. Det kommer inte hända på väldigt, väldigt länge. Först sovrum, sen toalett uppe. Sen kanske, gud ni förstår ju det här liksom, vi snackar ju 50 år bort. Sovrummet är inte 50 år bort, det är nog ganska snart. Men sen prio, liksom ett stort fräscht badrum till oss där uppe. Och sen någon gång, då vet jag inte vad som blir först, om det blir kök eller om det blir...
hallen hade vi velat göra då mindre gästtoalett. Och att man då på så sätt gör en bredare liksom hall eller farstor eller vad man säger. Och dubbeldörrar ut. Men först sovrum, för det är absolut billigast. Och sen badrum, för det skulle vi verkligen, verkligen behöva. Ja. Så det var det. Och Johan har på mig elen där uppe. Gud, jag har inte filmat det. Jag var jättedålig. Jag har målat, jag har grundat den där. Jag har grundat de här. Jag har inte börjat måla än. Jag tänker ta det imorgon i ljuset. Kanske. Och nu kommer jag på att det är Mello ikväll. Så vi har några timmar på oss att få till Norrfjärden och se om vi kan hitta, för att jag blir så sugen på, i såna här taco-båtar, vet ni vad jag menar? Gud, jag har läppsyl överallt. Men såna nacho-chips-båtar, guys, taco, ja. Lägga avokadoröra, och någon het chili, typ räkor som man steker i någon god vitlök. Det hade jag velat sitta och äta till Mello, så vi ska gå och köpa det, eller se om vi hittar. Så avokado, jag sa det sist också, det är helt jäkla omöjligt, det typ bara blir inte. Alltså de är så dåliga. Ja, så vi ska se vad vi hittar på affären. Ja. Gulliga ändå. Här är då de här tacobåtarna jag snackade om. Vi ville ju egentligen ha stora räkor, men det fanns inte på affären vi var på, så att det var såna jättesmå. Och sen någon avokado och tomat. Hej! Ska vi se vad det är. Den är sån här liten båt. Och så är det mango på också och persilja. Ja, vi hittade ingen koriander. Okej, jag tänkte bara påminna er om mitt samarbete med protein.se. Idag ska vi äntligen prova den här proteinpannkaksblandningen. Och det är jag väldigt taggad på. 37% protein. Och det är 400 gram i en sån här påse. Vi får se hur långt det räcker. Men det står i alla fall att man ska mixa 50 gram med 1,5 liter vatten till jämn smet. Tillsätt vatten före pulver för att undvika klumpar och stek i varm stekpanna. Men vi ska steka det här i våffeljärn ute på över elden. Och så får vi se om Marcus Lotta också vill smaka. Men tanken är att vi ska grilla korv idag. Och jag tänkte att det var gott med det här. Och grädde och sylt. Så det ska vi prova. Och även på den här får ni 5% extra om ni lägger till koden Sara5. Och gäller hela januari och februari ut. Som sagt, inte många dagar kvar på februari nu. Men Ni hinner. Så det ska bli kul att se vad jag får för reaktioner på det här. Ja, men så att det är dagens plan. Eller jo, så här igår kväll när vi satt och hade taco fredag tänkte jag säga, taco lördag framför Mello. Så fick vi en bokning som kommer idag. Så det är två personer som ska bo 4 nätter i gårdshuset. Så jättetur att jag höll på att tvätta så mycket som jag gjort de här 2 senaste dagarna. Så nu har Johan gått över dit och jag ska också gå över dit och ja, jag måste ha det sista. Det är inte så mycket nu, men nu vill jag ändå piffa till det lite grann. Så det ska vi göra och sen börjar det bli dags för pannkakssmet och korvgrillning. Tyvärr typ ingen sol idag som det var igår, men ja, det kan bli bra ändå. Vi provar helt enkelt. Så, rosa grilljackan är på. Johan har gått och börjat skotta upp var vi ska sitta. Vi har inte skottat upp det istället ens. Så ja. Nej, men skoj. Sen är man jätte... inte som en trevlig människa idag. Det vill bara gå och sova. Men ja. Lite korvgrillning ska väl gå bra. Nu går vi ut. Kom Pixie. Thank you.
God morgon. Jag vet inte riktigt hur jag ska ha min kamera här. Jag sitter och det börjar bli lite ljust. Jag har hunnit sitta i 2 timmar. Nu är det en liten paus. 1 minut kvar på pausen här. På så här SA-dag har jag idag. Fram till typ 12:00. Och sen är jag ledig. Jätteskönt. Skön dag. Alltså det är så trevligt att bara kunna sitta hemma och jobba ibland. Jag hade absolut inte velat göra det alltid. Men så här ibland. Typ nu på rasten. Han går upp och liksom slänger i en tvätt. Gå ut med Pixie. Alltså. Såna här dagar behöver man lite oftare. Det är väldigt trevligt. Det är alltså nästa dag jag sitter om. Här hade vi en fin sida alltid. Man blir alltid nervös att man har på ljud och kamera fast man inte har det. Men det är SA-dag så det är lite så här information om, ja, det vet jag. Men vi som säljansvariga, vad vi ska göra och lite uppgifter och hur det går för hjärtats försäljning och ja. Jag vet inte varför jag viskar. Jag blir jätteparanoid nu. Men ja, så jag ska fortsätta med det helt enkelt. Alltså jag har köpt så bra pennor. Och tiger, heter det? Tiger. Samma här. Väldigt trevliga. Tunna i färg. Topp. Sista pausen. Och jag tänkte att det kunde vara lite kul att visa vad vi fick. Eller inte bara jag, vi är ju 2 till som jobbar i egenvården. På mitt apotek. Har jag allting? Ja, nu har jag allting här. Just det, bra. En sån här heter det, person som jobbar hos Idun var förbi hos oss och berömde oss för fick jag massa är det pixisår eller ja, så och berömde oss för att vi hade så himla fint i vårt Idun-ställ och det blev jag glad för att jag lägger ändå lite tid på att liksom torka produkterna, byta ut om de ser lite dåliga ut och fylla på, fronta ha fint ordentligt lådorna, ja jag tycker det är sånt här roligt litet grejs jag kan göra på typ när jag jobbar kvällar och sitta och bara ja, nej men så vi fick lite grejer och den ena har jag faktiskt på mig men jag vill inte visa för att jag gjorde det här i mörker så jag ska om det så ni får se bättre sen och sen har jag, vad heter det så var jag och duschade typ på en gång efter det så att det hann liksom inte riktigt stelna eller jag trodde ju att jag hade det men uppenbarligen inte för då av värmen i duschen så var det så lite mjukt och ja, nej gud, men deras nya nagellack. Alltså wow. Nej, men man bara oj du är lite överdrivet taggad. Får du betalt för det? Nej det får vi inte. Jag bara alltså, gillar Idun så mycket. Alltså jag älskade Idun. Gud, jag brukar prata om min så här apoteksperiod. När jag precis hade börjat i Luleå. Och jag gick de här hudvårdsutbildningarna. Var ner till Stockholm till. Gud heter det Kristina. Skolan, nej vad heter det? Det hette var något namn och så var det liksom där hudterapeuterna gick. Så fick vi där och hänga några gånger. Och det var så himla kul period. Och ibland har jag funderat sig, varför blev jag inte hudterapeut? Men jag vet inte, alltså det är så mycket saker som jag egentligen skulle vilja och ändå inte. Så det liksom blir inget av något. Alltså jag liksom såhär, hade jag fått önska fritt hade jag varit musikalartist liksom. Men ja, ni förstår. Så man har ju många tankar och idéer och så. Var skulle jag komma? Jo, jag älskade ju Idun då. Fick liksom mycket via jobbet. Det var mycket mer såna här utbildningar då också på plats. Kvällsutbildningar och sånt än vad det är nu efter corona. Och fick hemskickat produkter för att jag hade ju min blogg och ja men alltså, ja. Så det var en stor Idun-period där när jag var typ, jag vet inte, 20, i början av 20 års ålder. Gud vad jag är gammal! Ja, det vet vi redan att jag har jättemycket ålders noja, säger man det, det jag haft. Nej, vad skulle jag säga, jag har varit typ 35 sen jag var 25. Ja, har jag trott i alla fall. Nej, men, och sen har jag liksom haft en liten paus och bara så här, och nu har de ju liksom börjat göra om sig lite grann. De har ju bytt ut alla, ni kanske ser det på den här till exempel. De har varit svarta. Så de har tagit bort all svart plast från sina produkter. Eller de försöker ta bort, byta bort svart plast. Det är inte bort från allting än tror jag.
För att det är inte nedbrytbart. Så de blir ljusa, fräscha, våriga, härliga. Jag har ju visat säkert några produkter tidigare också. Och så har det börjat komma in lite nya produkter. Så att jag har fått upp ögonen för dem absolut igen. Så det är jättekul. Det har jag väl typ haft det senaste året. Men ni förstår. Och det var intressant för alla er som så gillar inte Idun. Men I do. Okej, så de har de här. Gud vad rädd jag blev. Gud, jag måste snabba på för att nu är snart rasten slut. De har fått såna här mjölkiga nagellack nu. Tre färger finns ute än så länge. Och den här tyckte jag var så himla fin. Rosa. Wow. Som är lite såhär, de är inte helt täckande utan såhär bara fräscha. Jag fick även den här öppnat och kikat på, men det är ett läppglans. Jag älskar ju läpppennorna från Idun. De är så krämiga och härliga. De här gillar jag inte lika mycket. Det är någonting med, jag vet inte, konsistensen typ, men jag ska prova den här. Men som sagt, läppennorna, jag har ju BB typ varje dag, jag älskar den. Sen den här är så bra. Oj. Ja. Deras standard mascara som är liksom, den tål vatten upp till 38 grader. Vad är klockan? Ja, jag lär höra när de börjar snacka. Ja, så att du kan ha den här liksom i regn typ. Men sen använder du ett varmare vatten så då går den bort. Och det är sådana som man typ nästan drar bort. Den som kapslar in mascaran. Men det här är den som heter Volym. Så den är inte riktigt som originalet utan en liten annan borste. Gillar också originalet jättemycket. Jag önskar att den passar brun. En, två. Jag kan se. Jo. Och sen en ögonskuggspalett. Ni ser de här också så fräscha. De är väldigt svarta och täckande. Som ni inte sett vad det är för färger förut. Men nu gör man det. Och det här är den som heter Lavendel. Jaha, jag trodde det var Norrlandssyren. Ja, okej. Okay. Men så två lite mörkare där. Och så två. En rosa, en lila. Den här paletten tror jag att jag haft någon gång tidigare. Jag använder inte ögonskuggor jättemycket. Men brukar gilla de här. Vad jag vet i alla fall. Jo, deras singelögonskuggor brukar jag ju köpa faktiskt. Ja. Jag gillar ju verkligen kungsljus. Och den andra. Gud, vad heter den? Kungsljus. Och nu är jag på tv här. Så det är på allt möjligt. Just nu är det JLC på tv. Det brukar jag inte kolla på. Men den har liksom bara bläddrats fram här. Det är för att Pixie ska ha något annat att lyssna på. Men. Gud, vad heter de? Jag vet inte vad den andra heter. Kungsljus och. Någonting. Och sen har de ju en som är, den finns inte hos oss. Jag kan tyvärr inte ta in den i butik. Utan den är webbunik. Men den nya, den är bara glittrig. Alltså jätteglittrig. Det är som inget annat, det är ingen färg eller något. Det kommer bara små glitterpartiklar. Alltså, så fin hade den hela vintern. Ja, okej. Okay. Nu ska jag gå och se om de ska börja prata snart. Hej då. Okej, hörni. Nu är det slut för idag. Och jag har en härlig... Eller min fake helg eftersom att jag inte leder i helg. Alltså vet ni vad? Jag känner mig lite vårig idag. Sitter på mig sneakers. Det är dock ganska kallt. Och blåa jeans. Det var väldigt... Jag gillar de här inte så jättemycket. De är ganska låga i midjan. Och där fickan blivit galen. Men ja, nej jag vet inte. Jag tycker inte att de är bra när de är så låga. Men det funkar ju med rock. Så jag ska få upp en second runda med mig själv. Det finns bara två ställen som är öppet idag i reprisen har tyvärr stängt, så att ja, det blir en kort sväng, men jag kände att jag behöver göra någonting. Jag har redan varit ute på promenad med Pixie och det var ganska kallt, så att vi gick inte jättelänge, men ja. Jag är hemma. Det blev inte någon filmning alls. Köpte tulpaner på Ica som jag ska lägga i någon vas. Alltså har typ i... Nej, jag såg en vas på Röda Korset som jag tänkte köpa. Så skulle jag bara gå ett litet varv och typ så här fundera lite grann på det. Glömde bort den. Och den hade varit den perfekta tulpanvasen. Hoja, vad tråkigt. Då får vi ta... Jag har ju den gula, men jag känner inte riktigt för gult just nu. Då har ni... Vasskåpet. Den här är jättefin, hög, men passar inte riktigt för tulpaner. Den här älskar jag, men den passar typ bara till så här, tre tulpaner. Den här är ju köpt på Loppis. Sen lite karaffer och någon skål och något annat där. Det gula vasen.
Den här är också jätte, den här är egentligen perfekt också, men den brukar jag ha lite vårigare. Här ska jag också, men den är också för bred för att ha tulpaner i. Så det blir den. Här är förresten det som jag hittade, det enda liksom second hand-fyndet jag gjorde, och det var på Röda Korset. En liten sån här i typ metall, silver, plast, någonting. Som jag tänkte man kan ha en liten bok på eller något. Fint. Ska se om jag hittar. Den kostar 20 kronor och sen jag kom till kassan. Hon bara, du får den för 10. Okej, tack. Åh gud, nu håller jag på att dö. Jag ska ta och måla in den här pallen nu äntligen. Den var ju så himla fin, den mamma målade som vi har i hallen. Och sen fick jag ju den andra också. Så den här ska jag måla i samma färg som väggen, tänkte jag. Alltså den där färgen, silke från Jotun. Och inte silke från andra märket. För då hade det blivit rosa, ni vet, jag gjorde det där misstaget en gång. Men ja. Så den här ska jag måla in nu, bara för att jag inte har så mycket annat för mig. Här målade jag ett andra varv igår, men som ni ser så kommer jag behöva måla ett tredje varv. Och sen har vi ju hela den där biten kvar också när vi far till Arnemark och fixar fler. Egentligen hade det kunnat vara lite idag, men alltså jag orkar inte åka dit och handlista. Jag tänker att Johan får göra det någon gång. Vi får se, kanske han hinner imorgon. Jo. Så, jag ska måla den här nu. Yes. God kväll, alltså jag har inte vloggat någonting idag. Ja, vad har jag ens gjort? Jag har varit ledig, det är torsdag idag. Sovit. Varit ute med Pixie. Det är dock snöat, så vi gick ju inte på någon lång promenad, men ja. Tvättat där, tvättat här. Redigerat vlogg. Ja, det har jag i och för sig gjort ganska mycket av. Städat. Ja, ni vet. Och nu har Johan kommit hem och vi ska gå och träna här i byn. Det blir armar, axlar, överkropp, allmänt. Kul. Som ni vet så är ju den här vloggen då i samarbete med protein.se. Och nu ska vi se, hur ska jag göra? Och ni kanske minns i förra så drack jag ju det här, kommer ni ihåg? Även Johan fick ju smaka på en sån här drink med lite is i och sådär. Och han tyckte att den var jättegod. Alltså han gillar ju söta, liksom fruktiga drinkar, drycker. Alltså mycket mer än vad jag gör. Så att vi kommer kunna dela på lite såna här kollagendrinkar ibland. Kul! Vi har inte smakat den röda smaken än. Och det var ju, vad var det jag tog? Jordgubb och hallon. Men så den tror jag nästan att han kommer älska ännu mer. Men den här har smakat. Och här har vi en oöppnad påse som jag ska ge till min kusin Felicia. För vi ska nämligen träna i helgen när jag slutar jobbet. Jag vet inte om det blir lördag eller söndag. Och det är därför jag sitter här vid byrålådan. För jag vet att jag har någonting mer här till henne. Jag har ätit en sån här rostmacka med valmofrön. Så jag har svarta frön i hela munnen. Nu ska jag se, jag precis också måla naglarna som jag inte vill sabba. Här har vi den. Det här är visat er. Fick ju via jobbet sån här. Men det är ju retinol i. Och jag har ju på senare tid en sån himla känslig hud. Alltså jag tål ingenting. Jag tror jag visade att jag köpte bioil. Nu måste jag snabb här. Bioil och provade ha i ansiktet som jag alltid hade förut när jag var typ 20. Nej men alltså jag fick en allergisk reaktion. Alltså det blev helt rött och det började klia. Och jag var tvungen att ta allergitablett och liksom tvätta bort allting och gå och lägga mig. Det försvann då. Ja, nej, så att jag vågar faktiskt inte. Hur mycket än hade velat. För att man ska ju tydligen bli väldigt fin. Av syror och A-vitamin och ni vet allt. Men jag vågar inte använda den här. Däremot är den jättefin. Så det här lilla kittet ska jag packa med mig imorgon. Till nyhet och jättefin. Så tror hon kommer bli glad. Hon älskar ju också sånt här. Alltså hon är ju, hon är på en annan typ av nivå när det gäller hud och sånt än vad jag är. Men okej. Ja, vi hoppar in. Nej men just det. Även den här. Sara 5. 5% extra på allt som redan är nedsatt. Nu måste jag iväg till jobbet. Hejdå. Alltså nu kommer jag hem. Pixie, var ligger du? Och har fått. Alltså. Jag älskar rödspätta.
Johan tål ju inte fisk, så vi har ju inte ätit det. Men han har gjort, ja. Och du har gjort egen sån här röra och någon lyxpotatis. Nej men alltså, och jag vill ha rödspötta i flera år. Men jag orkar inte göra det nu själv. Nej men alltså. Gud! Så jäkla lyxigt! Oj, oj. Inte visste jag att Johan kunde laga rödspötta och sås. Det där var jättegott. Nu blir det här alltså. Mm. Det här var någon ny liten sak som... vi ska också se på Beck. Det släpps en ny Beck-film. Någon ny smak som jag inte har sett tidigare som fanns i byn. De här är ju jättegoda. Det här var mint. Daim också jättegott. God morgon. Jag ska egentligen till jobbet och jag fryser ihjäl för att det blir kallt igen. Inte så kallt som det varit, tack gode gud. Det blir kallare så det är kallt här inne. Men nu ska jag snart iväg till jobbet. Jag har lyxat till med lite så här avokadomackor idag. Så det är salami, avokado och chiliflakes. Så det ska jag äta nu. Kolla på badrumsskåpet. Har släppt ju söndag idag. Badrumsskåpet har släppt ett avsnitt med Isabella Löwengrip. Och jag fick en fråga på min... Jag tror det var på YouTube. Som du precis kom upp. Om jag typ på någon shampoo och balsam. Och då tänkte jag så här, nu när jag ändå har typ lite volymen då. Så gör jag ju lite bättre reklam. För grejerna tänker jag. Så, den här. Den här fick jag tips av min nuvarande frisör. Att jag skulle prova. För jag har ju alltid kört, eller inte alltid. Men jag återkommer alltid till Kerastase. Någon av deras blåa. Har fått höra att jag kan prova en lila. Det har som inte blivit. Och nu så sa hon. För volym, den här. Men jag tycker verkligen om dofterna på dem. Så det är mycket därför. För att jag tycker det känns att de har fräscha dofter. Och alltså, precis samma sak med den här. Så att, vill du ha volym, prova den här. Men sen alltså för att. Jag jobbar ju ändå ganska mycket på att få min volym. Eller vad man ska säga. Kanske inte hade världens volym. Jo, det hade jag. Men. Så det här är i alla fall en anledning till det. Men sen så, alltså, ja. Vad gör jag? Ja, men jag kan ta det någon annan gång. Däremot, balsam. Jag har tyvärr inget tips. Och nu har jag inte köpt balsam. Ja, gud, jag vet inte om det är jättedåligt av mig. Men jag kör ju inpackning istället. Typ varje gång. Antingen silverinpackning. Som är liksom den här återfukten. Den torkar inte ut. Eller från, var det nioxin? Eller vad heter det? Nej, inte nioxin. Jo. Nioxin tror jag. Och sen Kajas, och den tycker jag faktiskt är väldigt, väldigt bra. Ja, så det var lite snabbt. Nu ska jag äta min mackor innan de blir helt kalla. God morgon skulle jag säga, men det är ju absolut inte morgon. Vi har suttit ute typ 3 timmar, kanske i solen. Det är inte därför jag är brun, utan det här är smink. Men jag tror att jag har fått lite fräknar, jag får ju ganska lätt fräknar. Jag har precis gjort en liten shaker här. Eller gjort en shake. Jag har gjort en drink, en kollagendrink med den här hallon jordgubbsmaken. Jag kan hämta påsen så får ni se. Där har vi den. Och matchande svigrör. Och så har jag ju jättefina tulpaner här. Så jag är väldigt... Det är pastelligt här hos mig idag. Ja. Jättebra att den har magnesium. Magnesium. Jag brukar ju försöka ta magnesium. Just för att på kvällarna så... Alltså, det här har jag haft alltså, jag vet inte hur många år. Men alltså det börjar liksom krypa i benen på mig. Så att man liksom kan inte ligga still och det när jag blir jättetrött. Och ja, för det skulle magnesium vara bra, så att jag försöker vara duktig med det. Men ja, skulle bara vänta så den blir lite kall också. Det jag skulle göra medan Johan håller på att kapa listerna hit bak är att påminna er om att om ni är sugen på någonting från protein.se, alltså det kan vara kosttillskott, det kan vara proteinshakes, kollagenshakes. Vattenflaskor, proteinpannkaksmixar, proteinbars, de har tights, någon sporttopp,
Ja, alltså om det är någonting ni är sugen på så passa på nu när de har 20-40% på hela hemsidan. Och då har vi min kod som jag har sagt några gånger nu, börjar det bli tjatigt. Sara5 ger er 5% ytterligare på allting, men inte på färdiga kit. Så ja, och det gäller hela februari ut nu då, så yeah. Om ni vill ha någonting så, så får ni lite bättre pris med min kod, helt enkelt. Ja, nu ska vi ta en liten, vad säger man, klunk. Skoja, jag har redan smakat de här, jag vet exakt hur de smakar. Jag tycker själv faktiskt mer om den här än vad jag tyckte om isteet. Vilket var konstigt, för jag brukar tycka om peach mycket mer än vad jag tycker om sådana här jordgubbe hallonsmak. Men den här, den var mycket godare enligt mig. Alltså, riktigt trevlig. Okej, okay, men nu, klart. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen också. Och ha det så bra, så syns vi igen i nästa. Och i nästa vlogg då beställer jag en taklampa upp hit till matsalen. Och ja, förhoppningsvis har jag gjort färdigt det här, vi får se. Ja, ha det bra. Vi syns igen i nästa. Hej då! Nej, gud, nu missade jag att jag måste flytta så jag inte väntar. Ha det bra, hej då!